och välkommen till Morningstar. Vad mörkt det var här. Vet ni? Jag och Lennart och Hanna, vi är på ett museum. Och vi är här faktiskt på ett museum där man kan se regalskeppet Vasa. Vasaskeppet. Okej, jag vet inte vad det heter. Men jag vet att det sjönk den 10 augusti 1628. Och det sjönk utanför Stockholm. Och sen flera år senare så hittade man det. Och så tog man upp det och så gjorde man i ordning det. Och väldigt, väldigt mycket av skeppets gamla delar kunde man sätta ihop. Så nu har de satt ihop hela skeppet så kan man gå och titta på det. Ni ska få se här, det är väldigt mörkt men jag tänker att ni kanske kan se ändå. Ser ni här? Här är det. Och så går det ända ner dit bort nu. Och så fortsätter det liksom långt där borta också. Och nu står jag längst ner. Men om jag zoomar in här, alltså alla de här detaljerna som ni ser nu, och här är ena, vad heter, kortänden. Nu kommer säkert båtmänniskor tycka att jag inte kan något om båtar. Det stämmer också, jag kan inget om båtar. Men här till exempel så är det massa små träfigurer. Och nu är det massa djur på. Det är massa träfigurer. Och det är människor som har gjort de här alltså. Jag ska gå tillbaka till där jag stod där det var bättre ljus. Alltså, det är människor som har suttit och gjort de här i träbitar. Det är typ lejon, flaggor och människor och allt möjligt. Och det är jättenoga gjort. Jag förstår inte hur de kan göra det. För att det är ganska svårt liksom, att få ut det så detaljerat i trä. Och så har de satt det här på utsidan för att det ska se snyggt och vackert ut och ståtligt och sådär. Vet ni? Ibland så brukar vi, när vi är ute och spelar, visa en sten som inte är så snygg som skeppet här på utsidan. Den är grå och ful faktiskt. Så den är verkligen inte lika vacker som det här skeppet. Men vänder man på det och tittar på insidan så är det gnistrande sten som är på insidan av den stenen. Insidan på det här skeppet nu, där är nog bara gamla åror och sånt. Det är inte lika vackert där inne. Vet ni, så som det är med den stenen, så är det med oss. Alltså man behöver inte alltid tänka på hur det är på utsidan. För det är faktiskt insidan som räknas. Och Gud har ju skapat oss och han har gjort varje person helt speciell. Och det är skitbra. Att man är precis som den man är sig själv. Och så är man som en gnistrande vacker sten. Och så kan man ju vara som skeppet Vasa också. Ja. Ståtlig på utsidan, men vi är ståtliga på insidan. Yes, nu får du ha det så bra så syns vi. Hejdå!